Hej! Visst hade det varit underbart om man kunde vakna varje morgon och med glädje se fram emot en ny arbetsdag. Ett arbete utan bråkiga barn och elever, kritiska föräldrar, irriterande kollegor och dåliga chefer. Jag vet hur du kan göra det. För vi vet ju alla att vi kan inte ändra på någon annan. Det enda vi kan ändra på är på oss själva. Och genom att bli mer medveten om vad du tänker, säger och gör så kan du ändra ditt förhållningssätt och bli mer positiv och uppmuntrande. Och då blir det också lättare att hantera bråkiga barn och elever och kritiska föräldrar. Om du vill veta mer är du välkommen på min föreläsning i höst, Stökiga barn och jobbiga föräldrar, som du kan läsa mer om i detta mejl eller på hemsidan www.utvecklingskraft.se. Jag heter Jeanette Frisvall och jag önskar dig varmt lycka till i ditt fortsatta arbete och hoppas att vi ses i höst.